Hej hej och välkomna åter till Duoldy Gaming. Hej! Idag blir det Shadow Warrior och vi är två coola gubbar. Du är typ Deadpool. Aha, okej. Ja, jag vet inte vad jag är för någon, men det är coolt i alla fall. Kan du visa din special? Voilà! Man kan trycka höger eller vänster, så håller man in högerklicken och sen bara Kia! Kia! Så dålig animation. Ska vi gå till bilen här eller? Ja, jag tror det va. Nu åker vi någonstans. Vi skulle till något ställe, stod det. Okej. Okay. Ah, ja, jag följde med dig bara tydligen. Man kan spela tre co-op eller vad? Tre, fyra? Fyra tror jag. Det är fan coolt. Till och med. Ja. Det står att vi har difficulty set för tre players. Okej, okay, ja. Så att det kanske blir svårt, jag vet inte. Alltså, vi är ju experter, så det är lugnt. Ja, ja, det gör ju ingenting. Vi håller fortfarande på att ladda, men det kommer nog igång snart! Happy future. Synchronizing network data, please wait. Jag waitar. Ja, man har pengar i det här tydligen också. Ja, fan, waita lite bara så kommer jag in, vet du. Min hårddisk är ju inte normal. Nej, ja. Den är jättegammal och skruttig. Men kom igen då, ladda skitspel. Nu. Jag kunde slå sönder interiören. Wow! Kolla här. Vad fan? Jag är lite osynlig nu i början. Nu är jag van igen. Ja, det blir så efter laddningen. Vad står det nu? Use your fake access card to get inside Zilla Research Labs. Okej. Okay. Då gör vi det. Voila! Använd ditt fake card nu då. Ja, ditt fake ID. Denied! Det var ju inte trevligt. Ska vi mörda någon då? Vi går upp hit istället. Jag har dragit på texten. Om man höll in, eller om man tryckte på M så fick man upp en lite större karta. Vad är det där? Det är såna. Turret typ. Det här spelet, var tittar man där någonstans? Det finns på Steam och kostar 300 spänn. Ja, 370 typ. Ja, jag fick 350. Jag fick det för 33 euro. Ja, du hade ju rabatt. Jag fick ju köpa för 37 euro. Ja, jag vet inte varför det var billigare för mig. Nej, du är OP. Ja, så är det. Kanske. Pow! Pow! Det här Magnum är grym. Man bara träffar. Och sen kan man heala lite. Ha! Ja, just det. Jag kan heala. Jag har så. Oh. All right. Hur drar vi upp dit då? Det är ju trapp här. Ja. Jag vill säga dubbeltapp för sprint. Precis. Jag kommer. Coolt. Har du sett de här? Då? Vänta, har jag... Ja, ah, där är jag. Ja, man går in... Nej! Vad fan? Ja, det börjar lysa när du går i närheten. Ja, slog du sönder den nyss eller? Ja. Så, okej. Okay, lite kanske. Cool! Obtain an access card from one of the Zilla soldiers. Ja. Aha, här har vi soldiers. Precis, vi ska ta keycard. Ah! Ja, jag ska jäklar, också. Jäklar vad blod det vart överallt. Smuttbolle! Ninja med... Oh! Med Uzi. Ja. Fan, jag ville mörda han. Säger han samma sak för dig? Jag vet inte om han sa någonting nyss, men... You know why you're so funny. You're full of holes. Okej, okay, det är bra. Jag drog på texten ifall jag skulle missa någonting. Åh, det är bra. Saker. Ja, jag ska göra det också. Oj! Det brukar ligga på audio, men det gjorde det inte. Video. Nej, skitsamma. Nu ska slåss. Game och hood eller vad det stod. Där är du! Han sparkar på mig! Jag vill prova. Den var bra. Jäklar! Jag klarade det. Ja, jag tror inte man kan ramla ut faktiskt. För jag höll på att göra det också, men typ kom jag in ändå på något konstigt. Ah, okej. Okay. Och jäkla coolt han laddade om. Han bara kastar ut mig i gevär. Ja, shotgun ska jag prova, ja. Ja, den var skitgrym. Oho! Han är hela jävla hologram. Här är någon gubbe. Ja, osynlig. Eller han är sån hologram någonting, va? Wow! Wow, vad hände där? Skill point received! Ja, fick jag också samtidigt. Vad är det som pratar? Ja, här borta. Zilla Swordsman. Riktigt grym så här, verkligen gammaldags spel liksom. Ja. Det här, sånt här är coolt.
Ingen aning om vad det är för rekommenderad åldersgräns, för det kommer säkert folk att fråga. Det vet jag inte. Nej, ingen aning. 18 säkert. Jag skulle inte förvåna mig. Nej. Man tänker inte på sånt när man är över 18. Nej, precis. Man är så här cool då. Ja, det var jättecool. Jag fick level 2 access card. Åh, trevligt. Då ska vi gå till punkten här då. Ja, här kan du upp den. Då ska jag ta och gå in på Game och HUD så länge här och titta på Enable Subtitles. Klick. Ja, tack. Fan, kan ju slå sönder allting. Jag slår sönder en lampa här. Coolt. Förstör allt som finns. Ja. Find Kamiko. Oj. Room's locked. Bulletproof glass too. Ah, det här är labbet. Kamiko, my star pupil. Oj, oj, oj. Ja. Yeah, jag vet inte vem det är. Men, den där, de ska experimentera någonting här kanske. Inte på min klocka. Vad är det här spelet? Vet du vad spelet handlar om? Nej. Det är typ demoner och sen är det kineser typ. Ja, för vi var hos kinesiska maffian här. Ja, just det, precis. Han sa ju i början när man gick in till henne att hon är bra med förledare, men eller hon är inte bra med förledare, men hon dekorerar bra eller något sånt där. Ja, just det. Ja, precis så sa jag. Det var långt det här var. Ja, så vi skippar. Ja, det var alldeles för långt. Skit i det. Nu vill vi mörda. Åh, kolla här då. Ja, jag vill rida en sån här robot. Kan vi? Nej. Tänk man får göra det sen. Varför? Hoho! Då tar vi en supergrej här då. Pow! Den här när han snurrar runt, den var ganska bra på de här osynliga om man inte ser dem riktigt. Nej, men precis. Haha! Nu kör vi en supersväng. Åh, jäklar, han har ju el! Det är sjukt snyggt det här. Ja, det är ett jättefint spel. Making you dead makes me feel so alive. Min vråla. Fucking hell! Vad illvråla. Här ska vi inte upp, eller? Ah, var? Nej, vi ska ner där. Där! Oj, vad långt då. Ja, ska in här. Wow! Då ramlar ni i ett hål. Ascoola jävla gångar! Ja. Hålla! Vi måste ju få styra sådana här robot sen. Sjöp! Annars blir jag fan levsen. Nej, vi ska ännu längre ner. Aha. Jag bara hoppar rätt över räcket. Det är ju ingen fall damage här. Nej, man är ju superninja. Nej. Här lös det! Gå alltid mot lamporna, har jag lärt mig från Left 4 Dead. Tjena! Här kör vi nog haglan på, va? Ja, lite uss i vette. På i ryggen. Vi kör på normal svårighetsnivå förresten. All right. Så alla vet det. Och det var för 3 spelare, så du? Ja. Vad svårt det måste vara då. Om normal är för 3. Jag tycker det här var lite småvanligt, liksom. Ja. Vänta, jag har mer än 100 HP. Får du också då? Nej. Jag har 109. Du kanske har plockat upp någon power-up. Ja. Och nu fick jag Hawking Soul of Fluke. Nu har vi hittat keycard där, just det. Nu ska vi uppåt. Ah! Skjuta lite blommor i vägen. Ah, just det, var ju inte anledning typ med skott. Nej, kan man hila här? Nej. Hålla! Hålla! Hej du, gubbe! Vad svåra de var att se. Ja. Wow! Ja! Har du också någon att slå på? Ja. Hohoho! Ska man gå och ha den? Vad är det där? Vadå? Voltaic form. Vad är det huvudet som var där? De blå grejerna man plockar upp är ju den här manan man har. Ja, det var den som ett coolt drakhuvud. Jaha! Nu har jag den här shardshan. Ja, det är bra! Shardshan! Ska också... Akia! Vad stor han var den där. Nej, va? Han var jävla sköld, du. Ah, ska han kanske inte stå i den. Han blir shotgun power här. Vad fan har de för jävla lasrar? De kommer ut ur den andra. Ja, precis. Ja, nu får det bli.
revolver. Ha! Ha! Ja. I'm on it. Alltså han är så jävla kundig. Ja, det var han. Här är till huvud. Ja, jag ska ta bossen. Vänta, Essence of Combustion. Är det typ som i Borderlands där man kan, de droppar så här grejer man kan plocka upp bättre saker i den tiden? Nej, det tror jag inte. Det är inte det, för det såg ut som det var typ stats på den. Yippee-ki-yay, motherfucker! Sa han det? Här är ett gevär. Ja, jag fick något nyss också. Jaha, då ska jag se. Där var den! Oh, en cool pistol. Ja, framtidspikadoll. Ja, så vi får samma saker alltså. Jag tror det. För om du håller in mittemusknappen så får du en sån här scrollrull-grej. Ja, han bytte ut min pistol nu mot en annan pistol. Här ska vi trycka in den! Kvar revolvern. Hej, Softis! Varsågod! Tack! Jag tyckte svärdet var coolast. Hur mår du? Han har blod med den sekvensen. Spooky number lady. I'm gonna get you out. Spooky number lady! Ja. Och hon är ju possessed för fan. Nu har hon becksvart runt ögonen. Ja. Hon är jätteemo. Ja. Och nu pratar de om... Nu pratar de som ett kommentarsfält ungefär. Vad har de gjort egentligen? De har åsamkat djävulen i hennes... Ena högerskinka. Är det de här som har gjort de här monstren vi slåss emot? Ja, det är de. De har väl öppnat någon portal som vanligt och så... Ja. I'm gonna untie you. When I do, please don't eat my face. I'm a friend, okay? Friend! Alright, here we go. Ja, det är lite småskumma. Ja, det är han. Gonna put that one in the plus column. Up you go. Come on. Jaha, ska vi bära på den här nu? Vad trevligt. Ja. Take it easy there. You're doing really well with the non-facey. Now, where's the emergency exit? Fuck, Zilla. This place is a fire hazard if I've ever seen. Oh, vad äckliga saker. Såg du runt om där? Ja. You're trapped in a glass box. Oh, that's good. How many years did you spend in mime school? Listen, I would like to stay in ketchup. I've got this possessed girl and she's... Oj då. Trev. Alltså, undrar om vi känner den där. Ja. Eller vi kanske fick det uppdrag av maffian. Ja, så kan det ha. Nej, ingen aning. Maffian. Jag hoppar förbi med sekvenserna. Kamiko, what happened? Ska hoppa förbi? Ja, där är ju... Vi ska se vad vi ska göra och så... Fatta vad det handlar om. För den där snubben var ju hos maffiatanten. Mm. What is this place? Oh, cool bibliotek i en grotta. Ja, det är lite som Batcave fast the Bookcave. Ja. Shit. Where did you get all these swords? I made them. Holy piece of sacks of shit. My family's trade. Det är min solom. Man lär sig nya grejer i det här. Ja. Wait here for a moment. Okay. Wait here. Oh, not a problem. I'll just hang out here while Linda Blair pukes blood out of her eyeballs. I know. I don't like it any more than you do. Det var ju värsta komedifilmen. Ja, det. Det är en jävla cool ställe i bakgrunden där. Mm. Excuse me. Okay. What do you need me to do? Måste vi hämta någonting? Ja, precis. Någon ört eller något sånt där säkert. Ja. But shit, you have this place. Som växer någonstans på Tuckberg på ett ställe bara. She can co-locate with. You need a... Her body has been corrupted. If I do not ska vi hämta en själ? Ja, precis. If not separate her soul. And she will be gone forever. Aha. That is pretty fucked up. In the next few minutes. Så vi inte så lång tid på oss. Så hennes själ ska ut ur kroppen och sen ska hon fixa kroppen och sen ska själen in igen. Han skulle väl ha en annan själ, va? I did something like this once before and it did not end well. In truth, you are my only option. Well, keep it in your soul then. Can't perform the ritual. Oh, there's rules. That's convenient. She's too far gone. I have to start. Jag ska föra över henne i våran kropp kanske. Oh. Vill att de har textat det här. Ja, oh, hey, whoa. I'm not getting paid enough for this shit. What are you doing to her, old man? Shit, it's blood across the sky. Are you ready? Ska bajsa blod. Ja, bajsa blodet. Ja, över himlen. Så nu är vi i henne, typ.
Vänta, vad hände där? Hello? Hej, hej! Who is that? Eller, tittar vi med ena ögat där? Kamiko? Nej, det är väl inne i... The one I rescued? Är vi inne i själen och pratar? Ja, hon är typ inne i vårt huvud, tror jag. Ja, något sånt. I'm not sure. Everything got so loud and it all went black. Well, have you tried opening your eyes? Det är samma tjej, va? Ja, det är det. Are you okay? Nu vaknar vi. I'm fine. I just... Okej, så då kommer hon alltid vara typ i vårt öra och prata. Ja, precis. Hon kanske hjälper oss. Jaha, vi fick in... Nu har vi två själar alltså. Oh, nice! Ja. Och hon är ju kopia, så hon är ju båda kroppar. Ja. In your head? Am I... Can you hear me? Is she... Okay. Den här är nästan lika skum som den där andra spelet vi körde när en av oss var ett spöke och en var vampyr fast den andra var inte ens där. Ja, Fear. Slutet, för han var ju bara död. Ja, det var Fear 3, det var skitbra. Alltså i slutet bara, nej, var inte jag med någon gång? Nej, precis. Det var bara påhittad. Ja. Right, sure. I mean, this day's been fantastic so far. Vi måste inte spela. Nej, exakt. Det är bara massa. Sådär, nu jävlar. Men då vet vi det i alla fall ifall det är någon tjej som börjar prata utan vidare. Ja. Det här, alltså, vänta. Kolla. Vad coolt. Ja, jag vet. Det är asfränt här. Man kollar upp och så. Åh. Är det här någon typ av bas? Mm. Det här är ju hans superbase from hell. Och här är värsta ormen. Eller det är väl en drake. Städ! Då kan jag vässa mitt svärd. Det är en drake som spyr lava här. Det en sån här kinesisk drake. Fan vad coolt. Ja, det här var det här var fränt. Slår på allting. Det är ju massa coola svärd här. Titta det här som en avkapad. Var det svärd där? Ja. Den här, det här är ja. Den stora här vill jag ha. Som är avkapad på mitten. Om man tittar på bänken här ser det ut som typ från så eller någonting. Ska se. Ja, du stod i. Eller hostel eller något. Ja, jo. Det är de här tortering. Tortilla. Man ser sina egna fötter. Man är jättekort, känns som. Ja, jäklar. Man har ingen överkropp, det är bara ben. Ja. Men heter det tortering? Tortyr. Kammare. Tortyr. Kanske tänkt tortering. Torterings. Ja, det låter jättekonstigt. Fan vad det blåser. Fint. Ja, här var det. Jag ville mörda de där som hängde där. Mm. Ah, bannrarna. Kan man... Gick det? Ah, jag tog sönder den! Fan vad coolt! Gjorde du? Bannern? Nej, jaha, det är de lyktorna där. Okej, vänta, jag ska prova. Så jag boostar upp där och sen bara... Och... Aj! Jaha. Vad bra! Du klarade det. Ja, tack. Det är jättefint. Wang Cave! Nej, står det där? Jo, ja. Är det här mitt ställe? Beware of Wang. Wang Jäklar, vilket ställe jag har! Ja. Vem är Wang? Är båda Wang? Båda är nog Wang, ja. Jag tar sönder ditt trumset här. It's dangerous to go alone. Take a Wang with you. Softies, kom och titta på mig! Ska jag göra så här också? Så här. Det var jättefint. Jätteinlevelse. Ja. Kan vi göra någonting här? Ja, vi kan till exempel avsluta och fortsätta en annan dag. Det skulle man mycket väl kunna göra. Ja, men då har vi fått reda på det. Att vi har en själ i vår kropp. Och det är någon vi inte vet vem det är och sådär. Så det är ju trevligt. Ja, det här spelet vill jag jättegärna köra mer av. Mm, då gör vi det. Ja, det tycker jag. Ändå vår kanal, vi bestämmer ju helt för fan vad vi ska göra alltså. Ja, skriv att ni också tycker att vi ska göra det. Ja, ni får ge en tumme upp och lämna en kommentar. Skriv att vi är jättebra på det här. Ja, det får ni jättegärna göra faktiskt, ja. För då blir jag glad. Så ses vi imorgon i något helt annat. Jajamän. Får se avslutningssnurr. Hejdå! Hejdå! It's super upset. Det är helt otroligt. Hoppas det inte kommer.